Fredrik är 2 år äldre än Oskar. Deras pappa är 4 gånger så gammal som Fredrik och jag ska skriva och förenkla ett uttryck för deras sammanlagda ålder. Jag börjar med att titta på hur gamla de är. Så jag tittar på Fredrik här. Kan byta färg här och skriva Fredrik. Han är 2 år äldre än Oskar. Så det är 2 plus x år gammal. Och pappan? Pappan var 4 gånger så gammal som Fredrik. Så pappan är då 4 och sen parentes 2 plus x år gammal. Tillsammans då. Är det... Då tar vi Oskars ålder som var x, adderar med Fredriks ålder som är 2 plus x. Jag låter parentesen stå kvar här. Och så adderar jag pappans ålder 4 parentes 2 plus x. Sådär. Och den här första parentesen den kan jag bara ta bort. Så jag har x här plus 2 plus x där. Och sen så multiplicerar jag in 4 i parentesen. Så 4 gånger 2 och 4 gånger x. Så jag får här då 8 plus 4x. Så. X plus 4x. Det blir 6 stycken x. 2 plus 8. Det är 10. Så där har jag ett uttryck för deras sammanlagda ålder. Så svar. Deras sammanlagda. Ålder är 6x plus 10 år.